2245, man antar att 5% av landets bilister kör med defekt belysning, så sannolikheten att det är defekt i belysning, jag säger så, är 0,05. Och sen 10% med defekta däck, defekt i däcken, 0,10% av det 10, 0,10 med defekta däck. Så. Nej, förlåt. 15% av det bromsar. Defekta bromsar. Jag tar med BR då. 0,15. Hur stor är då risken att en slumpvis utvald bil har minst en av de nämnda defekterna? Defekterna antas vara oberoende av varandra. Ja, vi är ju i komplementhändelse, så vi kan läsa den här med komplementhändelse. Komplementhändelse på den, jag brukar ha punkt där. Så det måste vara A, defekt. I, belysning. Så det är 0,95. Och A, defekt i däcken. Eller på däcken är 0,90. Och sen komplementhändelse. A defekt i med bromsarna. Inte på. Med bromsarna så har vi 0,85. Den som vi skulle räkna är det sannolikheten att hur stor är då risken att en slumpvis utvald bil har minst en av de nämnda defekterna? Minst en defekt. Vi fortsätter med def bara. Sannolik komplementhändelse på den är utan. Eller A. Jag fortsätter med A defekt. Så det betyder att de här komplementhändelserna som jag adderar dem blir det 1. Så minst en defekt så ska vara 1. Så drar man sannolikheten att det är A-defekt. Och A-defekt kanske kan skriva här under. A-defekt, sannolikheten att A-defekt är alla dessa. Har vi 0,95. Multiplicerar med 0,90. Multiplicerar med 0,85. Jag skriver här också. 1 subtraherar med 0,95. Jag sätter in parentes. Multiplicerar med 0,90. Multiplicerar med 0,85. Så om vi räknar den. Har vi 1 subtraherar med parentes. 0,95 subtraherar med 0,90. Nej, inte subtraherar, multiplicerar med. Multiplicerar med 0,85. Så har vi 0,27325 eller bara 0,27.